Ingen bygd i Dragspelsverige har fostrat så många mästare som Ådalen. Och ingenstans har det varit så svårt att få ortsnamnen att räcka till åt alla kompositionerna. Ingenstans i landet tog det heller dragspelsfrekvensen har varit så hög som i Ådalen. Detta trots att det lär vara en halv miljon svenskar som kan spela dragspel. Det här är det andra programmet om musik och musikanter kring Ångermanälven. 45 mil lång, Sveriges vattenrikaste, även kallad dragspelsälven eller dragspelets Mississippi. Thank you.
jag började väl som solodragspelare med pappas lilla spel på en godtämtad lokal som fanns där uppe. Och där satt jag på torsdagarna på symöten och på lördagar och söndagar spelade jag. Och då hade jag 10 kronor i kvällen, så det var mycket pengar, 30 kronor i veckan. Hur gammal var du då? Ja, då var jag en 12 år. Sen jag kom upp, fick jag ett spel, det var 13 eller 14 som kostade 650 kronor som pappa tog hem från en firma i Göteborg. Och då sa farfar, är du inte klok, köpa ett spel för 650, då kan jag köpa ett torp istället åt den. Men det har inte varit så mycket att spela på idag inte. Så att ditt intresse, det startade relativt tidigt? Ja, alltså då, när jag var 13-14 år, då började jag på dansbanorna. Och då var det med ett dragspel, sen var det två dragspel, sen hade jag tre dragspel och två fioler. Sen så ökades det ut som en saxofon. Ända tills i 36-7 då hade jag ju dragspel, bas, gitarr, trummor, tre saxar och trumpet. Och då lät det ju, då lät det bra. Det var ett storband rent. Det var ett storband och vi repeterade på vinden här uppe. Och då gungade det när vi spelade Tiger Egg. Och mamma hon bakade bullar och bjöd på kaffe. Och vi gick och två plåtar vetebröd. När ni åkte på spelningarna, hur tog ni er till dem? Ja, på vintrarna hände det ju ofta att exempelvis... Ja, du vet, innan bron fanns ju inte här då inte. Så då fick man ju ta sig över isen. Och jag kommer ihåg en gång vi skulle spela i Strömnäs där borta. Och stasisbrytaren Ymer hade just gått. Och det var inga plankor utan man hade lagt sådana här stegar över rännan. Och jag gick med dragspelet där och halkade till. Och dragspelet på en isbit. Och jag den här vägen, förstår du. Och jag som spelade banjo efter mig. Han blev förstenad. Så det kom min bror Ture att jag ser inte att han håller på att drunkna. Så han kom och drog upp mig. Och 20 grader kallt var det. Så fick vi gå upp till en fiolist vi spelade med som heter Bergqvist. Och där fick man klä oss. Och så lånade de strykjärn i kåkarna runt omkring. Och så pressade vi byxorna torra. På den tiden så, då jag var 14 år, hade jag ju knäbyxor, som man säger. Fick ju inte ha långbyxor inte. För att man får inte
har långbyxor förrän man har gått och läst på den tiden. Och det här var ju strax före jag skulle gå och läsa. Ja, varför det? Det låter lite egendomligt. Varför måste man ha kortbyxor tills man har läst? Ja, det var den kutymen på den tiden. Att man inte fick ha långbyxor förrän man hade stått i gången, som de sa. Så att jag hade faktiskt kortbyxor och vi åkte motorbåt ifrån Gällö till Stavre. Det var en paviljong där som jag skulle spela på. Och min farbror, han bar mitt dragspel och jag gick bredvid. Och då frågade de om det var han som skulle spela. Nej, det var att peka på mig. Ja, men det trodde de inte. För jag var ju inte så stor till växten heller. Men det gick ju bra den kvällen och på den tiden så skramlade de till musikanterna. Gick omkring med hatten. Ja. Och la pengar i den. Minns du mycket du fick den gången? Ja, vi fick 17 kronor och det var mycket pengar på den tiden. För att jag var ju inte ensam som spelade dragspel utan jag hade en violinist också med som heter Ture Norman från Gällö. Hade du lärt dig tillräckligt många melodier så att det räckte för en hel kväll? Ja, jag hade väl någon 15 melodier, men de fick man ju spela om många gånger. Här vid älven skriver tydligen alla lite dragspelsmusik. Vad heter den här valsen? Du har... Han heter Dragspelsglädje. Och jag har komponerat den själv. Ja. Du är gammal spelman.
Jo då, det är nog en av de första här i Ådalen. Alltså, och jag har också varit med på den tiden när det var det här Magdeburgsspelen. Och sedan har det fortsatt gått bra. Och jag har spelat tillsammans med pappan till Kalle och Erling. Så vi har, för det var inte så lätt den tiden för oss, utan vi fick para långa vägar. Alltså, och järnspark och båt och sånt där och rodde. Ja, milsträckor. Du är 80 år nu, men spelar, ja, spelar fortfarande det? Ja, jag älskar ju dragspel och det vill jag ju gärna fortsätta med. Vad tycker du om de här senare tiders dragspelare? Ja, det har ju utvecklat sig bra, väldigt bra. Det har ju, det är väldigt fin musik egentligen. Det är det, mycket bra. Du har varit lite dragspelsdoktor här och hjälpt med att fixa... Just det, med reparationer och så där vidare. Och jag har byggt, till och med byggt på dragspel. Och fioler bygger jag ännu. Vad tror du att det beror på att så väldigt många kring Ådalen, eller i Ådalen här och kring älven, spelar dragspel och är intresserade av dragspelsmusik? Ja, det beror väl mycket på det att de tycker det är väldigt bra instrument i det stora hela. Och så har vi inte varit van annat gammalt tillbaka till en dragspel och sånt där. Så det finns en gammal tradition? Eller? Det är en gammal tradition, det kan man säga. Det kan man säga. Upplever Ådalen som en idyll? Ja, det gör jag. Trots att det här har funnits en stark social oro och ganska betydande motsättningar och arbetslöshet. Ja, men om man tittar på landskapet, då tycker jag det är en idyll. Om man går upp här på berget, här uppe och tittar ut över älven på högsta toppen, det är kolossalt vackert. Vi har talat ganska mycket om den här, om det här släktskapet som finns, ja. Musiken som kommer från att det finns allt det mjuka, melodiösa. Ja, ja. Känner du också att det är en, att det finns ett samband här? Det kan det nog vara. Och så är det väl det kanske att vi tycker att det har varit lite intressant att gjort låtar med lite harmonier. Inte enbart kanske treklangsvalser. Du har gjort ganska krokiga saker också. En del har jag väl gjort, ja. Det är skojigt också. Är du tilltalad av den mera avancerade dragspelsmusiken? Ja, innerst inne så tycker jag mest om det faktiskt. Det gör jag. Har inte dragspelskomponerandet hamnat på någon sorts platå nu och stått ganska stilla ett tag? Det har ni gjort det ett tag, men nu börjar väl på skjuta fart i och med att vi har fått Torbjörn Lundqvist just intresserad av dragspel, och då i form av akkordeon. Alltså dragspel med melodibas. Då får vi förstklassiga kompositioner.
Så du tror alltså att det kommer en förnyelse? Absolut, det är en förnyelse på gång. Så det här är inte bara en modevåg som har med romantiken? Nej, det här är en förnyelse på gång som absolut, och vi kommer att få, hoppas jag, en ny generation av dragspelare. Så den som då har anlag, lust och intresse alltså, han kan göra någonting utöver det vanliga som inte går att göra på de här kopplade basarna som vi har nu. Ja, så förs traditionen vidare. Den stora inspirationskällan har varit Ångermanälven, säger man. Här i dess breda utlopp har man dagligen kunnat se massabåtar, virkespråmar, timmerboxerare, laxfiskare och en gång i tiden även båtar med passagerare. Här vid älvens stränder har de suttit, våra enmansorkestrar, dragspelarna, och sänt ut en ofta mollstämd längtan över vattnet. Det här var inga män med lockar och ölöppnare kedjad vid halsen. Nej, då som nu var det i regel bena och kostym, och man hade sina namn i pompös pärlemor på instrumentet. André Walter är en av de dragspelare som inte är född vid Ångermanälven, men du hör ändå ihop med det. På ett litet sätt. Jag kom där uppifrån Jämtland, norra Jämtland, Gäddede, Frostviken. Blev engagerad på en turné som sprack. Så jag blev akterseglad i Forsmo, lite ovanför Sollefteå. Och så träffade jag Hans-Erik Näs vid ett tillfälle. Och vi började spela tillsammans, så jag flyttade hit ner. Så jag bodde här 3-4 år. Ja, tillsammans med Hans-Erik? Ja, uppe i Gålån. Och där blev det till en massa låtar. Ja, de flesta har väl kommit till senare, men det är ju klart att man fick lite inspiration. Hasse Näs gjorde låtar, Grönstedtarna gjorde låtar, och då skulle inte jag vara sämre, tyckte jag. Det tycks ha varit någon sorts tradition att de som spelar, de ska nödvändigtvis också komponera. Det har väl blivit det just i fråga om dragspel, för att
alla gjorde det och det var roligt. Mm. Det är faktiskt en tradition bland fiolspelare också att göra egna låtar. Vi har talat lite grann om att det finns ett sorts släktskap mellan de här låtarna. Beror det på, existerar det förresten? Tycker du att det... På sätt och vis gör det nog det. Dels att man håller en viss mall med tre repriser och så lite moll och dur blandat och helst gärna mycket harmonier. Mm. Och svåra harmonier också. Kan man lyckas komma på någonting som låter lite mer invecklat så då hade man ju tur. Ja, de här, det är ju ingenting som man sjunger egentligen, men de har ändå ett publiktycke, de här melodierna. Vad beror det på att ni har tydligen eftersträvat någon sorts mjukhet? Är det någon inspiration från naturen det, eller är det någon smitta sinsemellan? Det är väl egentligen så härstammar nog alltihopa från Frossini, den italiensk-amerikan i Amerika som började att komponera väldigt invecklade och melodiösa och melodier med mycket, mycket harmonier i. Och då, alla de melodierna spelade vi ju. Och det är nog den närmaste grunden till att vi, ja, ska vi säga, efterapar lite i den vägen. Thank you.